home delivery. I'm gonna ring your bell. Det här med att grava sin egen lax, det kan ju tyckas vara väldigt avancerat, men det är inte. Det är så oerhört enkelt och dessutom så oerhört mycket godare än att köpa färdiggravad. Så det kan jag verkligen rekommendera alla att göra till jul, midsommar och när som helst. Ja, det är knappt någon matlagning alls och det tillhör den svenska matkulturen att faktiskt kunna grava lax. Och att göra sin egen gravlaxblandning, det är busenkelt. Allt man gör är att blanda dubbelt så mycket socker som salt. Och det är ungefär lagom med 1 deciliter socker och 1/2 deciliter salt till en sida lax. Det här blandar jag i en skål med lite lätt krossade svartpepparkorn. Vissa föredrar ju vitpeppar till sin gravlax. Men jag älskar svartpeppar och tycker det blir lite mer sting i det. Så jag använder alltid det. Man behöver kanske så här många korn, 20 korn kanske. Och jag krossar dem bara ytterst lite. Man kan köra med hela pepparkorn också om man föredrar det. Där. Och så blandar jag ner pepparkorna i min socker- och saltblandning. Nu är det bara att strö blandningen över laxsidan och man liksom gnider in både filésidan och skinnsidan i gravlaxblandningen. Och det här med att frysa laxen innan man graver den, det är ingenting som man behöver ägna sig åt om man köper odlad lax. Är den däremot viltfångad, då kan det vara bra att frysa den innan. Men faktum är att när man köper odlad lax så har de ju kontroll över eventuella parasiter. Så det är i princip omöjligt att laxen kan vara angripen av parasiter. Och så vänder vi på steken. Och strö in skinnsidan också. Och en sån här laxsida räcker ju till en fest för 15 personer kanske. Självklart ska gravlax serveras med en riktigt god senapsås. Och det receptet hittar ni bland recepten här på leila.se. Så, och så vänder jag tillbaks sidan. Nu ska jag på lite dillstjälkar och det kanske man har fått över. Om inte annat så kan man skära av från, från den dillen som man planerar att servera med sin laxen. Jag brukar krossa dem lite i handen så att oljorna i dillen verkligen tränger ut. Svårare än så här är det faktiskt inte att göra sin egen gravlax. Och jag lovar er att det blir mycket godare än den man köper färdig i paket i butiken. Om man vill så kan man ju variera smakerna med att till exempel göra vodkagravad lax. Då har man på lite vodka på laxen. Eller fläder, saftkoncentrat, det är också väldigt gott. Eller varför inte lite rårivna rödbetor. Då får ytan på laxen en fantastisk purpurlila färg. Nu ska den här bara in i kylen i ungefär 2 dygn. Jag vänder på sidan 2 till 3 gånger. Och så ska den naturligtvis plastas. Sen är det bara att skiva upp. Home delivery. I'm gonna ring your bell.